allihopa och välkomna till en squadbuilding återigen. Det är inte så ofta jag gör squadbuilding videos, men jag tycker ändå att det finns många utav där ute som har lite svårt att kanske bygga era lag. Det kanske går lite dåligt i Weekend League, ni vill sälja allting och sen behöver ni ett nytt lag helt enkelt. Och jag är här för att hjälpa er. Oroa er inte, jag är här för att hjälpa er att nå max när det gäller just lagbygget. För det är ganska svårt och alla gillar olika typer av spelare och, men det är även svårt för mig eftersom att jag spelar med betydligt bättre spelare. Och vi snackar liksom 10 miljoners lag. Eller ja, i den summan i alla fall helt enkelt. Men jag har gjort vad jag kunnat för att kunna ge er en miljons lag som inkluderar Zlatan Ibrahimovic. Kanske är en gammal favorit på FIFA faktiskt, eftersom att han var så jäkla stor, så stark och hyfsat snabb ändå. Han har haft 5-star-skill hos tidigare, de tog bort det från honom. Men han är med i den här truppen. Så, jag ska visa er här nu vad jag lyckas skrapa fram. Och jag tycker vi börjar med just Zlatan Ibrahimovic. Okej, vad har de gjort med honom? Hans pace har E65. Det är ingenting fel med det. Han ska inte ha så mycket mer tycker jag. Men det har gjort att han har blivit smått oanvändbar på FIFA. Däremot så kommer vi att spela honom som en cam i en fyra, eller en diamant med fyrbackslinje och två forwards, eller en 4-3-2. Och där vi kommer spela honom som cam. Han kommer vara en uppspelspunkt och kommer vara en väldigt duktig sådan. Det är helt övertygad om. Så att Zlatan Ibrahimovic. Och sen våra två forwards, det är Henrik Mkhitaryan, 1,77 lång, hyfsat snabb, 77 avslut bara. Så jag skulle rekommendera att ni har någon slags skott på honom. En jägare i kemistil till exempel hade jag haft på honom. Sen har vi Eden Hazard. Eller just det, jag glömde säga det också kring Mkhitaryan. Det är att han har 5-star weak foot, så att han kan avsluta från alla olika möjliga positioner, vilket är extremt positivt, framförallt på en forwardsposition. Sen har vi Eden Hazard. Min röst. Eden Hazard, 93 acceleration. Finns det så jäkla mycket mer att säga om honom? Han är så fruktansvärt jäkla bra, framförallt IRL men även på FIFA. Han har väldigt, väldigt bra passningar, extremt bra dribblingar. 83 avslut har vi där istället. Och jag skulle rekommendera mer pace, kanske en hök på honom som kemistil. Och även där så har vi 4-star weak foot, vilket funkar för forwards. Sen har vi en av mina absoluta favoritspelare på FIFA genom alla jäkla tider, och det är Moussa Dembélé. Han har bara 2-star weak foot som ni ser, men 4-star skill moves. Inte de bästa worksritesen, med medel. Jag skulle gärna vilja ha en hög istället. Men han skjuter som en jäkla häst. Även här dock, vi måste ge honom skott. Men han är bra åt båda hållen. 92 i styrka, 80 i stående tackling, vilket är extremt jäkla skönt att ha på ett mittfält. Så att honom, han är ganska självklar i mitt lag när det gäller mittfältet. Och han länkar väldigt, väldigt bra till ytterligare en belgare. Det är den tredje belgaren vi har i laget, och det är Kevin De Bruyne. Hög på mittfältet. 1,81 lång, 4-star weak foot, 4-star skill moves. Om man går in och kollar på hans stats, han är väldigt, väldigt balanserade stats. 76 acceleration, 75 maxfart, 83 avslut, 85 skottkraft, bra långskott med båda fötter, 90 blick, 90 inlägg, 90 kortpassningar. Kan även förflytta bollen väldigt, väldigt bra med 87 bollkontroll, 85 i dribblingar. Sen är vi inne på hans lite svagare sidor, och där har vi försvarsspelet. Med bara 51 i tackling och 40 glidtackling. Jag skulle rekommendera en skugga som kemistil på Kevin De Bruyne. Han har ändå 87 i uthållighet, vilket är en bra uppgradering från tidigare år, där jag har känt att han har dött ganska tidigt i matcher. Men Kevin De Bruyne, självskriven i det här enmiljonslaget. Sen har vi en spelare som är lite joker, Gonzalo Castro. Gonzalo Castro har alltid varit en spelare, en budgetspelare på FIFA, för att kunna länka. Han är tysk och han spelar i Bundesliga. Ett bra sätt att kunna länka flera olika ligor med varandra. Och Gonzalo Castro, vad erbjuder han då? Jo, om man kollar på hans work rates, så har han medel, inte jätteimponerad. Och han är ganska kortväxt, men han har 4-star weak foot faktiskt, som är riktigt, riktigt nice. Så han har väldigt, väldigt balanserade sätt. Ni ser 71 i snabbhet, 72 i skott, 83 passning, 81 dribbling, 72 i försvar. Han har liksom till exempel 82 i glid, tackling, och sen 68 i fysik. Jag skulle rekommendera kanske ankare på honom på mittfältet. För det här är en av våra defensiva mittfältare, ska jag tillägga. Ankare ger lite snabbhet, lite försvar och lite fysik. Så att honom skulle jag rekommendera att ni använder på mittfältet helt enkelt. Och sen har vi, kan börja med målvakten i laget.
Det är ju David De Gea. Fruktansvärt bra spelare. Han, nu kan jag inte se hans exakta stats här, målvakten, men han är ruggigt bra med 90 i dyk, 85 bollkontroll, 87 tillslag, 90 reflexer, 86 i positionering. Ja, ni som har sett mina Weekend League recaps, ni inser nog förmodligen hur extremt svårt det är att välja målvakt på det här spelet. Och varför är det det? Jo, för att målvakter beter sig efterblivet på många, många sätt på det här spelet. Och det, ja, det, man ska väl säga så här, oavsett vad man har så i mål så kommer de att göra tabbar. Men David De Gea är en av de målvakter på spelet som gör minst tabbar. Om man jämför med typ Courtois, som är ett budgetalternativ till honom, som är högt rated Premier League, så är David De Gea betydligt bättre. Och jag har valt att lägga in 200 000 på en målvakt, för att jag tycker att det är så pass viktigt, framförallt i Weekend League. Du spelar 40-40 matcher, 40-40 hela tiden, och då måste du ha en målvakt som inte gör de där tabbarna i de jämna matcherna. För det är ofta det jag i alla fall förlorar på i de här jämna matcherna. Det är att en målvakt gör ett misstag eller liknande som gör att du hamnar i ett underläge, du blir stressad, det kanske är lite delay, det är svårt. Så att, det är viktigt att ha en duktig målvakt. Och sen, som tidigare, ni som såg Ladronresan, såg att Ivan Lapagne, en av hans favoritbackar, är Sokratis. Och jag har även provat honom, sålde honom sen dock. Men eftersom att jag spelar med Rio Ferdinand och Bailly, som jag tycker är bättre. Men Sokratis gör det inte besviken med 90 stående tackling, så här, 86 i styrka, 91 aggressivitet, 87 spänst, 88 markering, 86 glidtackling. Alltså, kolla maxfarten på honom, 84. Trots att han är snabb så skulle jag ändå rekommendera att ni använder en skugga på honom för att ge honom lite mer acceleration, för att den är inte underbar, hans acceleration. Men totalt sett så är det här en av de absolut bästa mittbackarna på spelet. Han är helt jäkla galen om ni frågar mig, helt enkelt. Ja, jag hatar att möta den här killen. Framförallt på FIFA 17 var det extremt jobbigt att möta honom. Han fick så många informkort som var rätt billiga, och många fick honom i monthly och liknande. Och sen har vi då hans kompanjon. Vi fullbordar Dortmund-triangeln. Jag hade honom tidigare i min 300k squadbuilding också. Vukas Piszczek, 84 maxfart, 76 acceleration, bra inlägg med 86, kan även avsluta om han skulle behöva, 84 stående tackling, 83 glidtackling, 79 styrka ändå. Men jag skulle ändå rekommendera att ni sätter ett skuggkort på den här grabben, så han får lite mer acceleration och ännu lite bättre brytningar. Och sen går vi över till Bailly, som har spelat väldigt många matcher för mig, gjort två starka assist till och med. Väldigt bra work rates, medelhög, det är precis det man vill ha på mittback. En 87 lång, gör sitt jobb. Man går in lite mer specifikt på hans stats här. 75 acceleration, 80 maxfart, 78 reaktioner. Han är inte jätterörlig i alla lägen, med 63 i rörlighet, men 85 i brytningar, 85 stående tackling, 85 glidtackling. Men det man vill ha honom för är hans styrka, där han har 85 i styrka och 87 aggressivitet. Jag tar tillbaka lite det jag sa tidigare, Sokratis är en bättre back. Så har ni bara icons kring, så spela Sokratis istället. Jag har använt honom sen typ i princip första weekendligen. Han är sämre än Fernand, men han gör ändå ett jäkligt bra jobb där bak, för hur pass billig han är. För han kostar inte alls mycket. Jag ska kolla lite vad han ligger på just nu. Jag köpte honom för 60. Han är nere på ungefär 35-40, tror jag ni kan få honom för. Extremt duktig mittback för pengarna. Och sen har vi då Jokern i det här laget. Och om ni inte har råd, för att det här laget kostar 1 miljon på Xbox, ungefär 1,1 på PlayStation, Kolasinac är ju den som ni skulle kunna dra ner priset lite på om ni inte har råd. Jag har ju honom monthly som ni ser. Och det man vill ha med honom, det är ju hans extrema fysik. Han har ju 93 i styrka, 93 i aggressivitet, väldigt, väldigt bra tacklingar, 86 i ståtackling, 87 i glidtackling, 77 i spänst, 86 uthållighet, 86 reaktioner, 82 inlägg, 89 skottkraft faktiskt. Även fast han har 27 i frisparken, lite synd. Han hade haft 90 där så hade man kunnat panga på rätt hårt. På honom så skulle jag rekommendera absolut en skugga för att ge honom den där extra accelerationen, men även att göra hans övriga försvarsspel lite bättre. Om ni behöver inte byta Kolasinac helt, ni kan köra med hans vanliga kort om ni inte vill ha hans inform, eller att ni kör med Marcus Alonso eller Danny Rose eller vem ni nu än vill ha, för det finns många bra vänsterbackar i Premier League att välja mellan. Så vad tycker ni om det här laget? Skriv gärna i kommentarsfältet. Finns det någon som ni gärna skulle vilja byta ut? Finns det någon bättre högerkila kanske?
Anledningen till att jag valt den här Dortmund-triangeln är ju på grund av Sokratis och Piszczek, eller framförallt Sokratis då. Men resten ser bra ut. Det jag skulle säga är lite sämre med det här laget, det vore nog att det inte finns jättemycket fysik där fram i form av styrka när man ska hitta djupled. Och det ser väl ut ungefär så här. Jag skulle spela så här in-game. Vänta, nu ska vi bara hitta formationen här. Där har vi formationen. Jag skulle spela något ungefär så... Vänta, nu blev det knasigt här. Så här skulle jag spela. Och spela instruktioner på dem. Vår Hazard smyger in bakom backlinjen. Detsamma gäller på Mkhitaryan. Och Gonzalo Castro skulle jag säga att stanna. Och även Dembele. Och så stanna i försvar vid anfall på ytterbackar. En liten korrigering. Jag skulle sätta Mkhitaryan här. Så Hazard kan avsluta i bortre med sin höger fot. Mkhitaryan spelar ingen roll vilken fot han skjuter med. Så, säg vad du tycker om det här laget i kommentarsfältet. Kan man göra det ännu bättre för 1 miljon? Så säg gärna till kring det. Jag hoppas att ni uppskattat videon. Se till att lämna en fet subscribe och en like på videon. Så syns vi imorgon eller på någon Fortnite-stream. Ha det bra, boys.